Lena Endre, velkommen hit. Vi føler jo I Norge, så føler vi at du litt vår. Fordi du jeg kjenner meg litt halvnorsk snart, altså. Nei, men jeg har jobbet så mye, det har vært så mye fine saker jeg har fått gjøre med norske regissører og jobbet der, så at jeg kjenner at det Nordmenn veldig glad I deg, og veldig stolt av at ja, jeg veldig glad I nordmenn, jeg glad I Norge. Men da blir jo egentlig dette her som en kontaktannonse da. Lena Endre vil gjøre mer norsk film, nå må dere benytte anledningen. I Norge så snakker jo alle om at du så fantastisk vakker, og det du jo, jeg kan sitte rett overfor deg nå her. Ja, men nå forstår du, det så at jeg, når jeg ser den her skumtimmen, når vi ser, så tenkte jeg, holy shit, hur blev jag så här gammal? För det är så här, det är ju så. Det är ju så man åldras jag ser. Ja, och den är så där väldigt så här, osminkad och det är liksom och det är regnigt och det är lerigt och det är sorg och det är bara liksom oj, jag är absolut ingen glamour. Noll fixad, det är noll glamour och så tänkte jag oj. Ja, så är det och det är bara bjuda på det. Det har vært en lenge pågående debatt I Norge om, om filmroller for kvinner som litt eldre. Finns det egentlig noen måte å eldes med verdighet? Nei, men jeg tror liksom at de som tar botox og om det, det, du kan holde x antal år, men du forstør også mikromuskler som gjør at de blir sämre skådespelere. Altså, du kan jo ikke ta bort så at det ikke finnes du vet, de her rynk, alt det der Alltså jag tror det där vi läser ju, vi är ändå varelser liksom ett slags djur och vi kallar oss människor. Du har aldrig känt press eller följt dig frestad? Nej. Jag frestad kan jag you bet. Det har jag gjort I skoltimmen. Nej, många gånger ju när man åldras så tänker man nej men gud jag som var så ung och söt och liksom vad har hänt nu? Men alltså vad är alternativet? Det är ju liksom att bli sån här erfaren och vacker. Sådär, Før var du ung och söt, nu har du erfaren och vacker. Ja, jag du är ett gott förebilde för många unga jenter I filmindustrin. Tänker du bevisst på det? Nej, men jag tänker att nej. Ofta syns jag man ser äldre ut. Vet du man gör det för det är någonting med att man har blicken av erfarenhet och sen så ser man ut som 20. Ja. Och sen så blir det något fel och så är det lite skrynkligt på halsen och händerna. Alltså det passar inte ihop va? Det är om man sitter och bara tittar så här, det är något som inte stämmer. Alltså så tror man inte då kanske så bra på, jag vet inte. Jag är jätterädd för sånt. Nej. Det är jag glad för. Men vad gör du för att hålla dig så vacker? Har du någon hemliga tips? Gråter lite och dricker mycket vatten. Nej, jag dricker ganska mycket vin. Jag har slutat röka har jag gjort. Jag har kul. Jag jobbar mycket på teatern så jag tror att det är gör det om man ska vara glad I livet så. Och det var ett dejligt. Det är bäst. Tusen tack för att du tog dig tid.